Kul att du vill se vad vi menar. Små barn mår bäst i små sammanhang och det är bevisat att barnen mår bättre i en sån tillvaro. Det skapar stabilitet och det skapar trygghet. Vi tror att de flesta är beredda att betala 100 kronor mer i maxtaxan för förskolan för att vi ska kunna få mindre barngrupper. När också staten och kommunen gör sitt så kan vi komma ner till gruppstorlekar om max 12 barn i småbarnsgrupperna. Det skapar en bättre tillvaro och en bättre start i livet för våra barn. Det är vad vi vill.